börjar nog klockan vara så 7:48. Ett ung där börjar vara nog. Skicka en morgis till allihop, de får på rejs och så. Och jag själv hela dagen idag igen och så. Nå, vi morrar på. Fredagen till ära. Det var nog sjuka trä här. Men det är ju så många trä som har evolvat typ. Australiensk, ja. Koka-robotin. Jobbar. Verkar nog vara populär det att koka. Och han jobbar. Så nu var det intressant här. Vi skrinnar till det och så har vi en grän till det. Vad tror ni nu? Är det vanlig is eller är det en plast? Får pröva gissjärn och förr vi skoddar. Vad tror du Filip? Det är vanlig is. Fan jag tror inte, jag tror det är en annan. Ja. Det ser inte speciellt ut. Har du dina satans hjälmar på? Fan är hjälman! Vittu! På med hjälman! Som i Finland! Perkele! Det är nog helt trevligt upplägg det här nu. Ja, men då de skrinnar i shorts och inte har några hjälmar. Inte någon ordning. Saker, jag skulle vilja pojka för sundspete. Hoho! Sakran, vad gör han till doktorn riktigt? Oh no. Bockar av lite saker på julklappslistan. Och så köpte jag en sån där raceväska åt med 30 euro. Billigast jag hittade. Tog en ölpaus igen. Vänta på när dön är kebab. Filip tog en rullo som heter Durum kebab. 8:20. Komma när franska med då. Var sin serviseri. Bra lånas till idag. Oj saken. Hoppas det smakar gott i det här då. Funkar det? Jo. Nu gick jag och slafs i sig men korv gör alls mycket bättre. För lite kryddor enligt med det här. Smakar som mitt just nu. Varsna morgon. Calisthenics det idag. 10 december då andra advent. Sällan man kan gå. Bara maga. Satan. December så det. Oj herri. Filip pröv komma och lyft den här och så ska du ge pris i. Vad är vårt i kost? Det är ju några barn man har att göra med. Nej, det är det inte. Han har 23,97. Men nog fan är det billigt. Som om man börjar tänka på vikten. Ja hörni, det var lejp att äta sig. Alltså man mätt på en stund. Vicko. Avsluta veckan med lite glöggkväll hjärn. Inneboenden. Jag ger kastroll till Sörpelise. God morgon. Då är det 12 december. Viktig dag, final countdown. Då får vi spela hem. Då far inte jag till skolan när jag skickade meddelande igår att vad de skulle göra så det är så. Jag har ju webbe, Fille. Hon har webbe. Ja, det ska skåda fotis. Sant Patrik skålars. Tror du om popquiz sedan? Är det lekejs? Kan hon ha vojt då? Satan, vad ser bra ut. Vi har börjat smaka igen. Kulle! Mitt var bra! Ska se, det kör igång igen just. Vi ska göra vårt bästa. Pocahontas was baptized and given what English name? Pocahontas? Jag har inte pratat om det här på Ulextremna. Pocahontas, vad heter hon det? Från Jeppis här. Sara! Skriv Sara! Sara! F-A-R-E-T-E-O! Originally, Amazon only sold what kind of product? Ska vi vara några filmer? Men det har ju Prime till här och det kommer ju efter. Ska vi dra till med printers? What does SPF in sunscreen stand for? Foundation, ja! Men alltså, vad använder man då på telefonen? Ja, alltså solgren. Ja. Ja, men det måste ju vara så. Foundation. På Old Trafford bar på in. Vart en sån där mörkare så. Ska se. Nej, nog har det till själv ner det här då. Bästa mörk jag druckit. Det var inte alls. Okay. Ja, hörni. 4 euro var det styrkt. Och tung som sakran, det är som riktigt backa.
Alltså en Victoria kebab är länge, men det här är nog tyngre. Mm. Hur så det en kebab ska vara? Yes, hörni. Vi ska kolla en tension av sedan, men nu ska vi äta först. Itto och Eva nog så fanes gott och saft och där, men då börjar vi spekulera att fan kan vara kyckling. Och här godkände jag inte. Kan jag tycka är världens godaste kebab? Det ska vara lammkött i. Nej, nej! Nej! Och fan fick jag det här på film nu? Fuck! Nåja, Fridas Öland och sport. Enligt nyårsprioriteringar, skolan först, sport, öl. Filip kom med en bra pointjär att går inte att kombinera all tre, men två av dem går att kombinera. Då är det öl och sport. Från Nykabi till Valencia. Vart drocken har öl och rekord. Det blev lite läckert. Jag var så duktig alltså. Hej. Så det ser ut om man är lite för bra för det här köket. Så ser det ut så det. Ja hörni, sundan och nu är det packing time. Jonton är tog initiativ här. Perjantain och lähtee sitten. Praxima parada. Oho, santu massu nu då. Populärasti heila Valencia. Kosar, what did you take? Margarita. Tarosa. Inferno. That sounds crazy, I know. Yeah, I know. But he's a crazy man. He's a crazy man. Oh, look at this plate. Oh my, what a cheese. Nej, det här är godast hittills. Det slår nog här det första, eller va? Oh my. Oh yes. Oh yes. Okej, Filip sa att jag tävlar med Italien. Det är sjukt, jag trodde jag skulle få öra ikväll. Jontones statement. Jag har svårt att jämföra det, för jag tog så olika pizzor då och nu. Ja. Det är nog bra. Går han om man? Degen är nästan lika bra, men råvarorna inte alls. Okej, helt här då. Ska hugga in i min. Jag tänker på det guide och pizza där då.